Nu vil jeg vise jer vores drømme omkring Royal og hvad vi kommer til at renovere for. Drømmen starter her ved døren, fordi vi kommer til at skal have en mand, der står med høj hat og byder alle velkommen på Royal. Så velkommen. Vi kommer til at lave noget helt unikt her. Vi kommer til at gøre det meget mere lyst, meget mere lækkert. Vi har valgt at arbejde sammen med Pia Kelly, fordi at hun er noget helt specielt. Hun kan noget helt specielt. Bredvid mig her mod væggen kommer det være en kæmpestor öppen pejs. Vi har fått frågan, vad är ett butikshotell? Alltid ett personligt hotell. Vi kommer faktiskt genbruka även de här borden. Och de kommer stå i en del av sviterna. Så det här blir nu den nya bröllopssviten som vi då döper till Rosensviten. Då kommer vi klä om de här stolarna. Så att istället för att köpa nya stolar så kläs alla de här stolarna om. Och de får en ny renovering och en upppussing. Här inne blir det gröna spaljer med växter som slingrar sig upp längs med eller upp emellan spaljerna. Det är bland annat det nivå att man kommer till att uppleva när man gäster Royal från Maja.